perfekt nytt kommer her, og jeg gjorde det bare. Altså, det var jättesvårt. Nei, har jeg spilt på min fittrøye? Oi da. Hva sier ni? Vi kjør, vi kjør! I dag hadde jeg sin kjære video der jeg testet barnmat. Og for jeg som ikke visste det, så elsker jeg barnmat. Ja, da kan du teste at alle. Altså, jeg tror ikke at alt er godt, så at jeg. Mine favoriter er spaghetti og kjøttfarsås, lasagne og moussaka. Og sen mango og mango-banan. Det er mine absolutt favoriter. Det her er i alle fall 6 stykken barnmat. Sier man barnmater? Her er i alle fall 6 stykken barnmater som jeg ikke har testet før. Så det skal bli jätteintressant att testa. Så får vi se om jag gillar det eller inte. Jag har vatten här. Might be vodka, vem vet. Ah, skitkul. För vatten är nice. Jag har ingen spyhink eller så, utan jag har papper så att jag spottar istället. För jag tror inte jag kommer spya, så jag menar det är barnmat. Jag älskar barnmat. Jag har tyvärr inte valt någonting med fisk eller så, för att jag klarar inte av fisk och jag vet att jag kommer spy då. Och jag känner att jag vill inte spy, okej? Okay? Så jag hoppas det är okej. Okay. Jag kan testa barnmat med fisk i någon annan gång om ni vill det, men jag kände... Men det första jag ska testa är sötpotatis nötkött. Och jag tror att den ska värmas, så att jag går med den. Okej, okay, jag är redo. Den luktar jättekonstigt. Alltså det är en blandning mellan typ så här jord dagislukt och sen blandning mellan något skitäckligt eller äcklig skomat luktar det fan, jag ska bara. Okej, okay, vi ser hur vi smakar. Vi blandar lite först. Okay, jag är typ lite nervös. Jag vet inte varför, jag är inte van vid att smaka olika barnmatsrätter. Jag äter ju bara mina samma gamla vanliga. Ja, pappa, för säkerhets skull, för den luktar fan inte gott. Den luktar verkligen skomat. Nej, den är jättevarm. Men... Alltså, vad ska jag säga? Den smakar inte gott, men den smakar fan inte äckligt heller. Alltså, jag gör så här för att det är varmt, och jag är inte för den äcklig. Så jag kan verkligen inte beskriva den smakar, för den smakar ingenting. Alltså, den är verkligen inte god, men den är inte skitäcklig heller, förstår ni? Men jag kan verkligen inte beskriva den smakar, för den smakar verkligen ingenting. Det är i alla fall ingen jag kommer att köpa i framtiden. Nästa vi ska testa är då jag, för att ni får inte smaka. Nästa vi ska testa är mild taco med ris. Och den här tror jag kan vara jävligt god faktiskt. Tro på den. Jag tror faktiskt innerligt från the bottom of my heart att den är bra. Det känns som jag ska nysa. Snälla, snälla låt mig förnysa. Nej, kan jag skit samma. Skit i den. Skit i det, bara skit i det. Så att jag går och värmer den. Fan. Helvete, svitta alltså. Oh my fucking god, ni ska bara se vad som händer. Alltså, är jag på riktigt eller? Jag kan inte mikra det så här. Jag har hela fucking svämmat över. Oh my god. Fuck my life. Oj, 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 oj. Jag vet inte om den är tillräckligt varm nu, men jag vågar inte värma den mer, för det bara sprängs ju för fan. Ja, den här luktar alltså standard barnmat typ, så jag tror den här kommer vara god. Jag satte papper runt omkring för att den var så jävla äcklig och klätig, så jag bara... Hallå, den här var inte så jävla äcklig. Den här smakar... ris med typ tacokött, alltså pytte lite taco känner man. Men inte så mycket, det är inte så att man tänker bara tacos. Jag bara fortsatte äta, den här var jättegod. Damn. Ska jag betygsätta dem kanske? I alla fall den första får i alla fall 1 av 5, för det smakar inte ett jävla piss. Och den här får 4 av 5, för att den var god. Men den klår inte mina andra favoriter. I alla fall, vi kommer köra nästa. Och nästa är kalops och potatis. Och den här har jag för mig att jag gillade fett mycket när Ibo var liten. Alltså ni vet, när Ibo var ett litet barn och käkade sådana här, så tog jag alltid från honom. Eller jag hoppades på att han inte skulle orka äta, så att jag kunde äta det istället. Och jag tror att det här var en av mina favoriter. Men jag har faktiskt inte käkat den nu när jag är äldre. Det borde jag inte ha gjort, det som att jag käkar barnmat hela tiden. Jag har smakat den, så att det här blir intressant. Okej, så där, jag är tillbaka. Okej, jag väntar. Jag väntar inte den överdrivet mycket, för jag är jätterädd att den ska spränga oss. Så vi kör, jag är fan fett taggad. Den här luktar... Alltså gud, den luktar också matsal. Alltså matsalslukten är det äckligaste jag vet. Det var jävligt länge sedan jag gick i skolan och var på en matsal. Men alltså, det är så jävla vidrigt att gå in i... Oh. Jag är ändå fett taggad, vi kör. Alltså den här är jätteskön, för den smakar gott med konsistensen. Men vad fan säger jag fel, va? Konsistensen. Kan jag inte bara dö? Konsistensen
er lite strev som ungefär en skrubb. Det känns som att käka en skrubb, förstår ni? Sån här skrubb, ni vet, man skrubbar för att bli ren. Vilket jag aldrig använder. Men alltså, annars tycker alltså jag tyckte faktiskt att smaken var god. Men alltså konsistensen om att man käkar en skrubb, som skrubbkräm, den går inte riktigt hem i Tove Helgessons strupe. Men jag gillar de här små potatisarna som är inuti. De är fett goda fan. Alltså fan, jag har fan inget negativt att säga. Den här får 3 av 5. För att hade konsistensen varit bättre så hade den definitivt varit en av mina favoriter. För den smakar ju fett jävla gott, men det känns liksom att jag äter på ett saltpapper som har smulat sönder. Förstår ni hur jag menar då? Ah, whatever, vi tar nästa. Nästa ska vara en djungeldessert. Alltså detta är liksom en dessert som min favorit, mango banan. Det är så här liksom efterrätt och det här smakar jättegott. Alltså såna här brukar smaka gott, så det här har jag faktiskt höga förväntningar på. Så sviker du mig så kommer jag aldrig mer prata med dig! Jag trodde den kommer vara god faktiskt, för jag gillar deras slemmiga konsistens av deras desserter. Den här ska man faktiskt inte värma, så att det är bara att käka direkt, för fan. Oh my god, den här luktar så jävla gott, jag måste bara kolla innehållet. Vatten, banan, åh, jag kände bananen. Kände den i mig. Snusk! Ananas, passionsfruktjuice från koncentrat, snoppord. Apelsinjuice från koncentrat, ännu ett snoppord, samma ord var faktiskt. Rismjölk, istre, vitamin C. Oh, det lät bra, vitamin C. Vi kör! Och det här luktar så jävla gott, herregud! Hör ni mitt ljud jag gjorde på näsan precis? Oh my god! Den här smakar som en tjock aloe vera. Oh my god! Jag har inte smakat denna innan. Det smakar ungefär som mango banan typ. Fast här är typ små fruktkött i. Alltså, oh, nej, inte fruktkött är det inte. Men typ strävare små streck. Alltså som är typ lika stora som en silverfisk. Jag kan inte jämföra det med en silverfisk. Ni förstår vad jag menar. Alltså sånt som är aloe vera, ni vet. Sånt som det känns är inne i den. Alltså den är inte helt jävla slemmig. Vad gör den här blir jättegod. Damn. Här blir definitivt en av mina nya favoriter. Den här får 5 av 5. 5 av 5. Damn. Nästa sista sak jag ska testa är en beef stroganoff. Och det är då en beef stroganoff. Så att vi går och värmer den. I'm back, okej? Okay? Den här luktar alltså... Fy fan, vad är det som luktar så här? Vänta. Oh my god, jag kommer inte på vad fan det är. Mögel! Nej, inte mögel, det luktar blöta kläder. Ni vet när man har alltså varit ute typ en regnig dag, så kommer man hem och kläderna luktar typ fett äckligt och man låter dem ligga utan att göra någonting, alltså förstår ni? När de har legat blöta ett tag. Alltså exakt så luktar det, fy fan. Och sen en skvätt med typ matlukt. Alltså, lukten skrämmer mig fett mycket, för det luktar verkligen alltså blöta jävla kläder. Det ser jävligt god ut alltså. Potatis, nötkött och morot, ja men det ser lovande ut. Men det luktar fan inte gott, det är morot, jag svär. Alltså det värsta med är att jag kan verkligen smälta ner barnmaten, för att jag gillar barnmat. Det var inte så kul att se eftersom att jag inte spyr, men... Den här var god, men... Eller nej, den var inte god, för att den här lukten blir som typ en smak, och det är moroten, jag svär. Det är moroten som gör den där konstiga smaken, så hade de inte haft moroten tror jag att den här varit god. Jo, men så är det, hade de inte haft moroten hade den nog varit god. Jag ger den... 3 av 5 faktiskt. Nu när jag äter fler och fler så känns det som att den blir godare och godare. Okej, vi har kommit till den sista barnmaten och det här är gröt. Mild gröt med grönsaker. Det här låter så jävla äckligt. Och den ekologiska och ekologiska saker är fett äckliga. I alla fall när det gäller barnmat. För att alltså, jag har råkat ta en ekologisk barnmat och det smakar så jävla äckligt. Står godnatt på den. Alltså någonting säger mig att man ska värma den men ändå inte. Så att jag skippar att värma den. Och jag är för lat och orkar inte gå. Åh fy fan! Oh my god, vad luktar den? Den luktar pumpa, för helvete, är det pumpa i den? Jag vet inte vad fuck det är i den, men den luktar verkligen pumpa. Den luktar så jävla skumt alltså. Okej. Okay. Men la jag hela hakan i den nu? Ja, såklart jag gjorde. Jag tror var Helge som förväntade mig att något skulle gå bra för mig, eller nej? Alltså den här... Alltså den är skitäcklig. Det är inte så att jag vill spy, men det, jag kan inte ha den i munnen. Alltså förstår ni vad jag menar? Nej, det smakar så jävla äckligt och äcklig jävla konsistens och... Usch! Jag kan bara liksom inte ha den i munnen, den platsar liksom inte där. Så det var allt för den videon, jag hoppas verkligen ni tyckte om den. Om ni vet, jag ska testa fler barnmats... mat.
Så kan ni ju likea eller skriva det i kommentarerna så vet jag. Det är faktiskt kul att hitta nya favoriter. Jag hittar inte så många nya favoriter av det här. Jag håller mig till mina gamla godingar. Förutom en djungeldessan. Det var skitgod. Det var också jävla gott. Det här ser skit. I alla fall det var allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte den var... Så brukar jag inte alls säga. Men i alla fall det här var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte den var jätterolig. Och jag ses nästa. Pussar hemma och sötsmål.